Marcus Oscarsson som är nominerad till årets TV-personlighet. Stort grattis, Marcus. Tack så jättemycket. Mm. Vi är en illa dold stolthet. Ja, du ska förstå att han njuta ett litet tag. Och så ska vi också njuta för att det finns en anledning till varför Marcus är nominerad. Och den har ni här. Titta, det är ju röd ballong, det är ju inte grön, för Miljöpartiet har inte lovat att man ska ha kvar bensinskatten. Så det här är ju lite komplext, nu illustrerar vi på det här sättet ju. Men en sak var säker, det var Socialdemokraterna sa att bensinen, den ska vi inte göra dyrare genom skattehöjning. Mm. Och nu kommer det helt andra besked. En explosion som lyfter Stefan Löfven över de här magiska 175% hela vägen in i Rosenbad faktiskt. Och här ser vi ju dagens Novusmätning som kom i morse, och då hänger Löfven löst som statsminister. Och likadant blir det ju, har Gustav Fridolin fått igenom en rejäl satsning på skolpersonalen. Det hade ju S också i sina vallöften. Det hade de. Om vi tittar här på de här tåpbitarna, det finns en hel del sossegrädde här i MP-bitarna. Men det allra hetaste, allra coolaste, det är här i folkgymnet om det kommer en partiledare gående. Så pass. Har du riktigt tur så kanske partiledaren vill hälsa på dig. Och kanske kan du få en liten partiledarselfie. Har det hänt dig? Någon enstaka gång kanske sådär. Inte det jag kan komma ihåg. Applåder där och även från oss, Marcus. Jättekul tycker vi. Får jag ställa en fråga till dig som jag har ställt ungefär 1 miljon gånger till spottpersoner. Och så får vi se hur du kommer att svara på den. Ja. Hur känns det här? Det känns sagolikt. Jag är fantastiskt glad och tacksam, inte minst till alla ni tv-tittare där hemma i sofforna som har gjort det här möjligt. Jag kommer ihåg när jag var liten och tittade på, satt med mamma och pappa i tv-soffan och kollade på Bengt Öste, nyhetsuppläsare, legendar, och kände att det där vill jag göra någon gång, prata i tv, speciellt om politik som var mitt stora intresse när jag var liten. Och det känns som att det har blivit verklighet nu. Helt otroligt. Men kolla här. Oj ja. Tack så mycket. Stort grattis till Marcus som har fått begriplighetspriset 2015. Oj då. Kolla här. En kommunikationsbyrå som heter Publik som för sjunde gången delar ut begriplighetspriset. Förra året vann Petter det. De som har vunnit det tidigare är Magdalena Ribbing och även Glenn Strömberg, fotbollskommentator, och Mattias Klum, så du är i fint sällskap. Vet du vilka du spöade i år? Bland annat Malena Ernman, du spöade Sara Larsson och du spöade Hans Rosling. Och vad det handlar om är att göra det svårförklarliga begripligt, precis som du har visat tidigare. Jag måste också få kramas. Tack så jättemycket. Du får berätta så här, först bara, Peters fråga, hur känns det? Jag bara tänkte, men vad är det här? Är det en slide? Ja, jag blev faktiskt väldigt Hans Rosling. Nej, att slå honom, det känns lite grann som en chock, måste jag säga. Men du, vad är det som gör att du är så begriplig, tror du? Nej, men jag älskar ju politik. Och första gången jag kom i kontakt med TV4 så kände jag att jag vill förklara det här på ett roligt sätt, med glimten i ögat. Mm. Så folk verkligen tar till sig det här och hänger kvar vid TV-rutan. Ja. Och det har varit mitt mål hela tiden. Och de andra kandidaterna här är ju otroligt duktiga också, så att det är en enorm ära att ha vunnit det här priset. Men hur vågar du göra politik så enkelt? För det är min jag älskar ju det, att du gör det så enkelt och att man fattar det. Ja, men jag känner att barn som går i skolan ska tycka att det här är spännande och roligt. För de tycker ofta att skolan är tråkig. Mm. Och då vill jag göra, och jag fick precis höra in här att det var en medarbetare på fyran som sa att han hade ett barn som gick i skolan och i den klassen, så visar de mycket klipp från oss i Nyhetsmorgon som vi gör. Och då blir man ju jätteglad. Ja. Och jag vet att även ministrar och till och med statsministern tycker det är intressant, även om det är lite lekfullt ibland, för det blir mycket lättare att förstå då. Fler borde göra som dig, Marcus. Det här priset är viktigare än vad du tror. Ja, tala det är enkelt. Så roligt. Bra, Marcus. Vi är otroligt glada för din skull och stolta. Champagne start på morgonen. Vi ska fortsätta prata om budgeten.